Han hever seg på linjen ned, runde Erik Gjøte fra Sagerklubb, og Halvar Rød fra Sportklubben Rival. Velkommen hit! Så skal vi ta oppstillingene. Nummer 19, Harald Rørvik Valderhaug. 21, Øyvind André Olsen Synes. Nummer 14, Stig-André Giske. Nummer 20, det är inte akkurat sån fotballinste detta, det är nog så digre, det är egen stöttobonde. Det är lika bra så här fotballinste detta här. Är det det? Hur kan du se det här nu då? Är det på nära håll? Det hele på seg drakk og greier, dette er gul. Ja, det er skuddhus og greier. Hæ?